Hur var det att se mumien då? Kulmerna var mindre än vad jag hade trott. Okej, du hade tänkt att de skulle vara längre eller? Ja, och större huvud. Mm. Eller större valp. Okej. Och hur kändes det när du stod där? Han är 335 år gammal. Hur kändes det då? Det kändes liksom... det var naglar, jag tyckte det var coolt. Att de såg fortfarande lite ut som mina. Mm. För de hade inte så här typ fått sprickor och hade inte gått sönder. De var släta och fina. Mm. Och så, ja, det var också händerna hade blivit typ uppätna, nästan helt uppätna. Och så hade jag fötterna, tyget på fötterna hade lite gått av och då såg man inte så mycket tår. Tyckte jag var konstigt. Var tårna försvunna? Ja, men jag hittade inte, eller jag såg inte några. Och ja, det var också av skägget tyckte jag var coolt att det var kvar. Mm. För det var, det kanske var längre innan, men det var ganska mycket kvar i alla fall.